Nej men hej Caroline! Hej! Hej, kul att se dig! Vad gör du här på mitt jobb? Ja, ursäkta att jag tränger mig på, men vi ska spela in en film, jag och du, inför Andersbergsfestivalen den 3 juni. Det är därför jag är här. Ska du verkligen se ut sådär? Strunt samma, nu är ju både du och jag här och då behöver vi bara någonting att filma med, eller hur? Vet du vad? Vi skulle kunna öva framför hon som står och räcker fram en mobiltelefon här med bägge händerna. Så en liten övning bara, tills vi har hittat en kamera. Ja, men vad ska vi säga? Ja, vi kan väl säga att Funkisfestivalen har en egen halvtimme på Andersbergsfestivalens stora scen den 3 juni. Där jag kommer vara programledare. Ja. Jag har varit programledare förut på Andersbergsfestivalen. Jag har också vunnit Funkisfestivalen flera gånger. Jag är också känd på YouTube. Och på TikTok där jag nästan har 100 000 följare. Ja, och jag ska också vara programledare. Jag är också lite känd från YouTube faktiskt. Jag tror jag har över 300 visningar nu på något klipp. Kul för dig Henrik. Tack. Men jag vill hälsa till alla mina fans. Ja, vet du vad Karin, vi kanske ska säga någonting om vad Funkisfestivalen är för någonting för de som inte vet det. Det är Sveriges största sångtävling för personer över 15 år. Precis, med olika sorter av kognitiv och neuropsykiatrisk funktionsnedsättning. Funkisfestivalen är en nationell tävling, vilket betyder att kommuner i hela Sverige är med och tävlar. Precis, och han som vann i Halmstad i år, han heter Erdjan. Han ska snart åka till Stockholm och tävla i semifinalen och förhoppningsvis även finalen senare i sommar. Han kommer till Andersbergsfestivalen tillsammans med massa andra härliga artister. Ja, du har varit uppe i Stockholm och sjungit flera gånger. Ja, men det roligaste är ju att göra det på hemmaplan. Precis. Men blir det inte tråkigt med bara massa prat? Vadå? Vad hade du tänkt dig då? Vi hade kunnat göra Funkisfestivalens egna dans. Bra idé, Karo. Kanon! Kör du den så klappar jag takten. Men du ska väl vara med? Ska det vara nödvändigt det, verkligen? Ja, gör nu bara som jag. Ja, okej. Bra. Nej, du är nog lite för gammal för det här. Ja, det har du kanske rätt i. Ska vi avsluta tillsammans? Men vi ska väl också säga att det är 13.15. Bra Karo! Klockan 13.15 börjar vi på Andersbergsfestivalens stora scen. Snyggt! Ja. Ska vi avsluta tillsammans nu då? Ja. Kom till Andersbergsfestivalen den 3 juni och se en massa härliga artister. Detta vill ni inte missa. Inte missa! Sempe, där satt den perfekt alltså. Nej, det var inte jättebra. Nej, kanske inte. Ja, det var tur att det bara var en övning. Vi får gå och träna lite så. Du, den här dansen kan...